där. Ja, Luigi banan, inte? Ja, ett där. Det är ganska Donkey Kong-bana. Ett annan. Andan. Hvis vi ikke kunne få Donkey Kong-bana, så tar jeg Bowser's Magma Mountain. Altså. Obvious choice, Eras. Nå. Another Mario Party! Bowser Magma Mountain! Woohoo! Nå, It's the good old Magma Mountain. jeg skulle ligge Oh yeah, babe. nye på den maten her. Turtle mat. Det vi kan så få den här skallpöken och It'll bara be a få hell den of pizza. fun. Kan du få den här skallpöken och bara få den pizza. Ja, pizza. Okej, ta en skallpöke, dippa den ner i det aktivt vatten och så kör. Stuck it! Jag tror inte bara attas. Vad kan det heta Espen? Tjej. Nå. Nästa gör nast. Nast attast. Ja, men liksom jag ser nästan. Ja men du varst nast. Fuck det. Där är vi. Jag är nog stipulerande. Han säger rätt jäkla jävla glädje. Bara att man inte säger fuck det. Yeah! Nå, stick för hatten med hissen. Oh yeah! Oh! Jag spelar det första tjej runt den till Simon. Jag har fått 6 bit. Det är som Simon, behöver noll i alla fall. Noll vad jag säga. Vad är det? 2, 3, 4, 5. Ja, det kostar 5 på igen. Alltså du tänker shortcut igen. Men du har en chanser. Han inte varit i shortcut. Han lyser digmannen som gör den kursen. Han lyser. Nej, vill inte man lösa sån här. Ja, man skulle inte ösna. Roulette. Tje. Ja, touchkran för spörsmål, tack. Ja, Gör det. afterward. Det finns tättning alltså. Inte alls bra. Där är vinningen. Vad sa du man gör det men inte? Hoppar. Är det värsta 50-50? Ja. Jag får en 17 för touchkran. Allt stött. Nej. Där går det. Ah, Spörsmål. okej. Kan göra det då så där. Jag ger hatta. Just want to watch the world burn. Yeah. Ruin the moment there. Intense moment. Ah! Ja! Det luggar fast stämningsnatten. Blue spaces to red spaces. Det är inte det så bra. Nej. What did you just do? Evil Mastermind Luigi. Just bygger vi så. Luigi. Hey man. I'm a Luigi! I conquered the world! Conquer the world! Ja, kan vi det kan vi inte för. Yeah. Pedal power! Ground pound! Kan ta med. Jag tycker att de har slärat så där 12 år. Pedal Grand Pound. Jag som Ja, stoppade mig. Yes, called it. Fast så illa att tanke på det. Det är lättast då. att stoppa en sån här. Att chansen är räkad att han spurska. We sound the fist. Alltså visst du räknar spurska på nu? Sätt lurar klart. Nej, jag menar... Att spurska. Boom! Du kan räcka. Projekt ska vi välja. Tänk du kan räcka den natta och så ta skriva och så ta natta och skriva och natta skriva och klara det. Tänk ju botten allt det. Eller bara flytta vi kvar fuck it up det då. Ja, man ser det nästan gärna. Good job bro! Fuck du dog väl! Come on, Sven. Äter matrantia. Det är lättast att spela. Nej, Jag får klara det ena för. Det är det lättast. är slätt flytta vi. Jag vet inte vad det är. Låt mig läsa Okej. till. Han ska välja att mäkta långt granata. Men nej, att det är längt. Men ska hitta efter. Ja, så vi skulle köra bara. Ja, han ska välja. Ja. Vi bara hoppas han vill Vi ska rocka. bara... Vi ska manipulera han till att Tills vi ta tills vi ser en prick. Okej, vi ser det. Okej. Jag kör kod. Det är inte mig.
för syna för jag. Ja. Nej, fucking kort för dig. Jag ska köra till... Well, it happened. Jag får så shit. Men Hade inte bara det. Ja. Nej, fetch. Ja, jag är färdig. Wow! Det är Fanta. Visst vad det är för något. Du gjorde en fel, men du inte en fel. att det är så att Andreas vinner. Ja. Yay! Men Ja, ska du vad- bara syna? Det var vi jag kunde inte med. Ja, okej. Jag skulle köra aktat, liksom Nadasta. Andreas, Ja, så det är bara rätt där ute. Nej, liksom B här och så akt. Men för Så basically- Så basically så för det back ner är alltså Ja, värst. vi har två. Okej, kan jag inte se för på er kan du se för på. 5 så förstår jag att det är sportsmåltek. Det får inte alltid normalt, så... Och 21. Okej, jag får Hvis du ner. touchar kron. Ja, då börjar jag touch från det. Och det känns för att inte släpper för båda. Tjena. Alltså okej! Det är säkert som städande då. Det var... Oh. Han vill ju gå och hoppa, han städar med. Ja, det är så cool. Gorilla. Get over with it. Hey man! Tack. Ja? Nothing happened. Men nu får han liksom starta över köttnet. Det är bättre att du inte vill träna. Men han 3 kronor. Jag tror bara inte för att jag tjejvar några ner. Ja, nej, jag tänker liksom... There's no shortcut. Hey man! Beat it. Wow! Det här som är vi sån här shortcut där. Wow. Alltså, hur ska man bruka en stein som vaktar eller vad? Man bara gänga på bojan. Så du snacka. Du släpp känna mig. Hej! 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 Jag gänger ut honom. Stäcka! Stavit! Du ska vara det, kanske inte... Okej. Du släpp för boy! Touch kronor! Rulla! Det spelar en skräck Matte! Du sitter på 20 kronor gratis! Och tar sånt ljud du! Wow! Ja. Inte problemet Sverige. Är det sushi eller fisk? Fisk. Fisk. Det är ju jävla riktigt sällan sushi. Så det spelar vi nästan. Sweet, Nej, ett sweet eller annat. nectar. Men... Ja. Så är det lättare faktiskt. Snarare än sushi. Jag är inte Östberg i skolan. Den sushi är en akra hinner med nej. Ja, jag hade bara försvunnit. Ja, så det gick till lever rätt hvis han skulle sikta efter sushi där innan. Jag vet inte. Du rakt jag ska bara Jag akra hinner med. inte. Du har ju vunnit. ja. Känner du dig för mig rakt i? Ja, tack för det. Fuck det. Men du verkar sinkel. Ah, ja. Och hur ska du försvunnit? Alltså, katt är det. Nu får jag köttna. På ett annat väg. Man får pengar för det där. Man ska färra... Ja. Jag ska se det hetta. Att det snurrar. Jag har gått bra. Han och jag snurrar pinnen. Ja. Okej. Jag är ändå för att ta mycket sådana här. Tack. Hur så hejtar jag He's working out. Du tror det? To take a break. Ja, nästan. Jag är inte klar, va? Jag är inte klar, va? Klara? Det fick vi inte lämna. Jo, Det är säkert att jag fyller det. Ta bäst du fick inte lämna. Jag ska säga det. Eisen, du ska fucking starta. Hur så hejtar jag det? How do you do it? Alltså, i kontrollen matchen med ordan. Här är en läckerkontroller och fingrarna. Nej, vi spelar inte så ofta. Nej, bara spelar vi. Det gör det. Gångkött. Spännande ligger va? Gångkött. Att det blir. Bashing Bashing bread. Kom. Kan du tre fel? 3. Fuck. Ojstycken nickar. Hvis Raymond tjockar med en dropp efter så nice det. Grab that ass! Ta bara med.
right. Ah, fy. Vi jobbar. Du sa peach så peach. Tack botten där, så är man. Ah, det just jag för just fuck. Just Andreas. Jag tror inte jag för kisten. Just det jag då ska på mig. Nej, just det, jag tror inte för kisten. Kistan mest pengar så på som pengar. Kan jag med färg? Vad ger man för ett pengar nu? Visst man är Cheap. lite. Ja, cheap. Kanske med en chans för att detta. Ja, men inte gör det. Det var helt. Men hur kan man sig? Vilka nu? Wow! Vad kom? Jag vill läsa fram till en shortcut. Det är Du har bara alla shortcuts. De går två sportfrontex nu, snyggt. Är det bara sportfrontex? alltså kan inte det man Det är allt det är effekta. Nu Nej, får jag nej. effekten igen. Nu är jag inte kunnat hända. ja, det har varit bara tvärtom till. Men då sen det jag kan nog sätta främst till sportmansäkert. Ja, vad säger. Ska vi tälja? Esper någon för att träffa eller? Tjena för det också. För att jag ska tälja med ett låt. Are you fucking kidding me? Vet du, jag missade något jag på bänkarna. Magna Mountain. Right. Fuck the bana. America. Very cool. Oh my god. Ja, fuck jag ska just. Fuck it. Alltså, man har ju sagt som att då spöade just bara. What the fuck? Ja, alltså. Jag försöker åka på halsen då. Nej. Just. Fuck lent då är Andreas. Inte jag ju. Okej, det är bara det. Ja, ett No. Okej, Okej, hur kostar man teamworker ser det? Se för hända mig, det får hända mig. Vet inte, vi hoppa. Vi måste snacka pengar till dig och något. Jag Så är det inte så igen. Effekt med att man vill säga. You can't see me. You can't see me. Nej! nej, alla mina 20 pengar. Fick du gång. Ja, du var filmad. Jag är alltid fine now. Det räckte hinner i sina. Jag får mig Ja, för du var det. filmad. Ja, du var skjuta från honom. Nej, okej. Då plus det. Jamen. Så Det det är kommer bli så lätt man ger teamwork. Ja. Så tog jag en för till team. Varför är det? I'm a good monkey. Du köper en. I'm a good man. By the way, du kan missa stökten för pauser i spann. Ja. Det ser fram till det. Men det är akkurat där på andra du ska spela. Perfekt då. Perfekt. Det är typ värsta minigame. Du spelar upp det så kommer vi... Ja, där är Mushroom. Mushroom. Mors. Bitch. God. Alltid hade velat vara rädd. Du så. Yoshi. Of the day. Kom ju Det är inte jävla tjat om man säger till mig. Crazy couple. Jag var ensam glömma där. Jag har ju tränat det, men helt klart man inte ska ensam. Jag vill nog säkert ensam där. Ja? Du är en ensam personer. Wow. Ja, jag passar ett förbi Sveriges naturvård. Det är först. Nej, ett lojt så man vänder fast. Nej, det är nog en av de vanliga lätt på formen. Shit, det satt ju. Ja, det är. Oh, wow. I'm sorry, Boo! I'm sorry! Nej, fuck, kan inte. Måste jag bara. Simon. Ja, Är det snabbt, va? Varför tänk utan?
Ja, men jag kommer inte in att det. Åh, Simon! Vilket... Jag lever. Simon, det tappar du färdigt, är en apa. Split it, Jesus, färdig. Men stäcka ju upp. Men hoppa på det. Sex de släppte ut. Jag vet inte om det är. Nej, jag vet inte. Han hoppar på det. Nej.